plats. Då kan ni nästan glömma det jag sa. Här kommer frisparken för Syrianska. Skott i mål! Här kommer också ledningsmål för hemmalaget Syrianska. Och det är Rashidi som hittar rätt. Rashidi gillar ju att fira sina mål. Han gjorde det när han hittade rätt för en månad sedan. Vi gör det också här när han gör 1-0 emot Gais. Radi Rashidi.